morning and out to school. The teacher is teaching the golden rule. American history and practical math. You study them hard, hoping to pass. Working your fingers right down to the bone. The guy behind you won't leave you alone. Ring, ring, goes the bell. The cook in the lunchroom ready to sell. You're lucky if you can find a seat. You're fortunate if you have time to eat. Back in the classroom, open your books. See, but the teacher don't know how mean she looks. Soon as 3 o'clock rolls around, you finally lay your burden down. Close up your books, get out of your seat. Down the hall, then into the street. Up to the corner and round the bend. Right to the juke joint you go in. Drop the coin right into the slot. You gotta hear something that's really hot. With the one you love, you're making romance. All day long you've been wanting to dance. Feeling the music from head to toe. Something that's really hot. With the one you love, you're making romance. All day long you've been... Ja, man begår russisk og tosset og pøkker. Det er en lille at præsentere for en kæmpe kigger. Ja! Grannen är hack i hela på, står efter kämparna sätter tennis. Jag vill ju vända, måste göra något och gå med sen. Far han är proletär, jobbar sent men har inte råd med käk så. Klart jag har mina själar, för drömmet är ju grannen miljonär. Jag måste springa nu, för om grannen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Hon är missionär och säger att jag missade en himla världsson. Prosten lovat mig själv på söndagsspelen men jag var inte där. Att jag skapar besvär i grannskapet med maten är inte härsson. Var är Jesus när vi behöver hjälpen att betala i affärsson? Jag kommer som en tjuv om natten till storgodsen och ägorna på landet. Disponenterna sitter på brunchförrände men märker ingenting på den starka bränden. Fyller upp åtminstone kappsäcken med äpplen. Att sälja ner det på marknaden och stoppa varenda öre i madrassen i hopp om att jag slipper betala skatten en gång. Jag måste springa nu, för om länsman hinner fatt mig får jag sitta inne nu. Men jag kan inte svara nu, men jag kan ringa nästa vecka, då har jag kanske sluppit ut. Skatt måste jaga mig, jag deklarerar fel på någon liten grej. Tänker ge mig någon ny blankett att fylla i, men det kan inte vara rätt. Direktörerna lever fett och tjänar mer i lön än min hela släkt. Så någonting måste vara snett, vi måste tjäna äpplen för att hålla mig mätt igår. Jag måste springa nu, för om vännen hinner upp mig får det nog ett tråkigt slut. Men jag kan inte tveka nu, för om morsan kommer på mig blir det utegångsförbud. Jag vill ju göra rätt men länsman jagar mig med batong och häst. Säg mig, är det bättre att råna folk med banker och höga räntor? Vad händer härnäst, då blir det rättegång eller efterfest? Jag hoppas bli släppt men åklagaren yrkar på fängelse. Så kan du säga mig vad som händer när bankfack och kontanter byter händer? Storfinansen den flyger mellan länder medan jag åker fast för knyta äpplen på flygplatsen när pamparna anländer. I höga hattar och guldtänder med kapital investerat i röstlängder för att ha fortsatt makt över fattigdrängen. Ge detta en officiell upgrade.